Sen har den här Paludan, om du talar som honom, han har tydligen genomfört sin så kallade demonstration igen. Och låt mig vara otroligt tydlig. Jag känner verkligen ingen sympati för den här förvirrade dansken. Jag skulle kunna ta en debatt med honom varje dag och vad han gör för att skada samhällsklimatet och förgifta gemenskapen. Han är rekao u redu je. Kaže, može li to da bude petak? I iz mase je jedan odgovor. Može. U petak u 5 sati. Može. By agreeing to meet the nationalists, Milosevic was violating the guiding principle of Tito's Yugoslavia and in Serbia's most sensitive area.